Hej och välkommen till vad det här nu är. Today, if you don't speak Swedish, you will have to turn the subtitles on because I'll try something new. Jag har ju... jag vet ju om att det inte är en YouTuber jag ska vara. För att om jag följer min glädje i min själ så säger den att ja, jag ska göra tarotvideos. Det blir jag glad av. Men blotta tanken på att sitta och ta hand om kommentarer och grejer får det att säga i kroppen. Så jag vet ju att jag ska spela in videos just nu. Men att det är inte det här som ska vara det jag livnär mig på framöver. Utan det här är någonting jag gör nu. Och då är det ju lustigt att jag liksom har anpassat mig ändå till någon slags YouTube-kult, höll jag på att säga. med någon slags regelverk för hur man gör videos på YouTube och hur man når ut och sådär, när jag är inte ett dugg intresserad av det. Det är ju inte därför jag är här. Så då har jag suttit här och gjort video efter video och snackat på engelska trots att jag har så himla svårt med engelska. Och engelskan kommer i vägen för mina läsningar. Så varför har jag gjort det? Jag vet inte. Jag har bara gått i någon gamla hjulspår. Jag har inte ifrågasatt. Jag har haft ett antagande om verkligheten som jag inte har tittat på. Men jag borde titta på. Och på samma sätt så har det varit så att det är ofta som att jag känner att jag ska göra flera videos som en och samma musiker. Men det har jag inte gjort, för att så kan man ju inte ha en YouTube-kanal. Du kan inte lägga ut 10 videos om en och samma artist. Så gör man inte. Men varför inte? Jag är inte här för att vara YouTuber. Det är inte det jag gör här. Om mina freaks har 10 budskap till en och samma artist, ja men då får jag väl leverera 10 budskap till en och samma artist. Så därför är vi här med en tredje video till Avatar. Och då är det ju så här att jag har ju, sen jag gjorde den förra videon och jag fick upp kort som sa att den jag pratade om kanske var gift, då har jag ju googlat lite. Och jag kanske inte googlade så mycket som att jag tittade på lite Avatar-videos och kollade och så såg jag att jo visst sitter det inte en liten ring där på fingret. Och då blev jag lite självmedveten och kände åh nej, vad har jag gjort? Varför la jag ut de där videosarna som jag la ut? Och så tänkte jag att men det finns ju en mening med allting vi gör. Det är ju så jag ser på världen. Så att de ska väl ligga ute då. Men så har det ju känts lite konstigt då att jag ska göra en video till Avatar till, vad var det nu då? Johannes var det va? Men Don't Go Into The Forest har spelat non-stop i mitt huvud i ett dygn, lite drygt. Och jag känner att ja, men då är det väl mer vi ska säga till Johannes. Så då är vi här idag igen. Men denna gång då på svenska, och så kör vi kör väl det gamla vanliga att vi börjar med ett kort som ska lägga energin för hela läsningen. Och så får vi ett bi. Den har jag aldrig fått upp. Det vet inte jag vad det betyder enligt leken. Enligt mig så betyder ju bit, för att min psykolog hade det som liknelse, att man kan vara rädd för känslor, och då använde hon bi som en liknelse för känsla, hur man kan vara rädd för ett bi fast det egentligen inte är farligt och så. Ja, det är bara, det sitter i sen psykologtiden att bi-grejen handlar om att vara rädd för sina egna känslor och att man ska bli vän med biet. Man ska bli vän med känslorna. Men ska vi kolla lite vad den här guideboken tycker att ett bi är. Och varför lägger jag så mycket tid på det här ens när det är början av läsningen? Men det gör vi. Det är en hård arbetare såklart, jag som jobbar ihop sin lilla honung. Det är en glad personlighet som är content, active, vibrant. Men som kan vara överarbetad och annoyed. Det var lite svenska och engelska blandat. Och right, vi kör den här skogslåten nu va. Jag känns som att jag inte behöver höra den igen. Den går ju bara runt i huvudet. Men vi tar det i alla fall. Hur länge har fokus hållit på? Har det varit hela tiden? Förlåt. Vi kör. Hör ni? Det går jättemycket fortare på svenska än det är på engelska. Det kommer vara så tråkigt att sätta subtitles på det här.
Out of the shadows, into the dark, snow falls on the tracks. She's moving in silence, slips through the cracks. Just one of those nights, just one of those nights. They say there's something wrong with me, nothing I haven't heard before. But you can't help to wonder what's behind that door, what's beyond the veil. Something in the trees, something only you can see. Ja, men då ser det ut här då som vi har ett Judgment. Det är så fina kort. Kan vi titta på? Det är en favoritlek, men den är lite grå höll jag på att säga, men jag menar lite dyster. Judgment har ju kommit in här tillsammans med en kejsarinna, och det var ju någon brud i de andra läggningarna, så att det är brudrelaterat, det vet vi ju. Judgment är ju när du, och nu pratar jag till Johannes. Judgment är ju när jag kom helt av mig, för jag blev så här, är det rätt namn? Det börjar på J-O. Men ja, jag tror att det är rätt. Judgment är när du bestämmer internt vem det är du vill vara, vilket liv du vill leva. När du sätter dig ner och funderar på, ja men gör jag verkligen det jag vill göra? Här säger ju korten att det kom in en kejsarinna, en färgstark kvinna i ditt liv och fick dig att börja fundera på, är det verkligen det här du vill göra? Och ska vi se, är det här kvinnan eller du? Det är du. Magiken är du, som alltså börjar internt konstruera om din egen verklighet. För det är du som skapar verkligheten runt omkring dig med ditt medvetande. Lång historia, vi går inte in på det. Men du började skapa om din verklighet efter att du träffade den här kvinnan, hur du nu gjorde det. Hon kom till dig som någon slags ande i en flaska här, som någon slags wish fulfillment är vad kortet står för, att hon visade dig att ditt liv kan vara mer än vad det var. Så du satte dig på den här lilla loppan och red iväg. Och det här är ju roligt, va? För att jag har en annan lek där svärdsknäkten, tror jag det är, sätter sig på en loppa och rider iväg. Så det är lustigt att jag har 2 tarotlekar där knäktarna sitter på loppor. Men i alla fall, du har lite vingar på ryggen här som du har växt ut, och du börjar jaga efter en ny verklighet som du är lite sugen på. Det har vi här i narren också. Det är kortet för en ny resa som du påbörjar. Men den här narren, ja, men han har ju precis skuttat upp ur sängen, va? Legat och sovit har du gjort, men nu drar du internt då iväg på de här grejerna. Men, och det här kortet var ju svinsnyggt, det har inte jag sett förut. Jag har haft leken ett halvår eller någonting, men aldrig dragit den här draken, va? Som ju ser ut som någon slags industrialiseringsdrake, och vad roligt. Det här är pentakelesset, va? Va? Vad är det? Varför pratar jag så här konstigt? Fort och konstigt pratar jag. Det här är pentakelesset, men det är ju upp och ner. Det här är ju inte en pentakel, det är ett pentagram. Så det här, i en annan lek så skulle jag tolka kortet annorlunda, men här tolkar jag ju det som ett hinder. Som att du har en drake som står i vägen för dig, och att den är resursrelaterad, den är pengarelaterad, och här känns ju kapitalism som ordet kommer upp, för att draken är ju gjord av metall, så då får jag industrialism-vibbar och kapitalism då.
Och vi hade ju i de tidigare 2 läggningarna så satt det här uppe i hörnet satt ju en man med 4 kramade 4 pentakler som också var så här en lite som kapitalistenergi. Så på något vis så finns det ju liksom ett materiellt hinder i vägen här. Det är som att din verklighet i huvudet stämmer inte överens med hur verkligheten ser ut utanför. Så att du liksom pressar mot dina interna känslor, pressar mot hur du vill att det ska vara. Men du kommer liksom inte igenom det här blockaden som ser ut att vara yttre. Jag kan avslöja att den inte är yttre, för yttre blockader existerar inte. Men det känns som att den är yttre. Och här har vi då kejsarinnan igen som hon har sått lite frön. Hon har sått lite karma som växer upp. Och sen så matar hon de här fröna ifrån sin navelsträng. Så jag fick ju känslan i någon tidigare läggning. Herregud vad fort jag pratar. Visst var det en grej att du hade så himla bråttom. Och nu, det är med här igen. Att jag bara orden smattrar ut. Du har så jävla bråttom, va? Och så kommer det där ordet igen, va? Det ingår inte i min vokabulär så mycket som det har gjort den här läsningen. Svinbråttom har du. Och vad jag skulle säga var att den här kejsarinnan, jag tror inte du har haft någon kontakt med henne, inte någon traditionell kontakt i alla fall. Du har liksom inte pratat med henne inte som dig själv, inte som hon själv. Så om hon nu är någon identitet på sociala medier så visst du kanske har lämnat någon kommentar i hennes flöde eller någonting, men hon vet inte vem du är på fysisk nivå. Men hon ger dig fortfarande energi på något vis. Så då är det väl ett bra antagande att hon är publik på sociala medier eller motsvarande, vad det nu kan vara. Är det någonting annat nu för tiden? Och att hon fortfarande ger dig näring. Och så har vi 2 kort här på slutet då. Det här känns ju, jag vet inte om det här är hon. Är det hon? Jo, det är det. För att hon har malvingar och någon krona av träd. Hon kommer med kreativ energi och så har hon något frö här, en frökapsel. Väldigt höstig. Kortet påminner mig om drottningen i den här sviten. Stavdrottningen påminner hon mig om, och du var ju stavkungen i den första läggningen vi gjorde. Jag vet inte vad det betyder, men vi återkommer till det. Här ser du i alla fall fruktansvärt uttråkad ut. Och jag vet ju hur bråttom du har, och det stämmer inte riktigt överens med den här bilden. För när jag ser hur stillastående den här personen är, då kryper det i mig. Jag känner ju att du har inte tid med den här skiten. Och så har vi ju nyckeln här någonstans som vi då inte får se. Där, så. Så nyckeln sitter fast i ditt eget hår. Du sitter fast, du tror att du sitter fast på grund av den här draken, det som var de här gubben med 4 pentakler i de tidigare läggningarna. Men det gör du inte, för nyckeln är i ditt eget hår, du sitter bara fast i dig själv. Du är magiken, du tar dig loss på egen hand. Du kan när som helst vara den här loppan, riddaren som rider iväg på loppan. Andas. Okej.
Så då frågar jag vad du ska göra och varför är du här och varför får du 3 läsningar av mig. Då får vi älskarna i det här kortet och det här är ju ett val. Du måste välja och det känns lite som att du har gjort, men vi fortsätter ändå med läsningen. Att det du måste välja är mellan att sitta fast i din egen misär eller att acceptera saker som de är. Du måste göra någon slags alkemiövning här. Fånigt ord, jag vet. Men nu har jag varit upplyst i ett halvår och då börjar jag prata som alla andra koko-gökar och det är bara att vänja sig med det. Och då menar att det är jag som måste vänja mig med det. Jag måste acceptera mitt läge. Och nu är jag en sån som sitter och pratar om alkemi. Men det vi knäppjökar menar när vi pratar om alkemi, det är helt enkelt att omvandla inte metaller utan känslor. Så att omvandla till exempel ilska till lugn eller sorg till glädje. Eller varför inte glädje till sorg, kan du också omvandla om du känner för det. Skytten, varför säger jag det? Nu sa jag det. Jag sa skytten. Jag tror på horoskop. Jag tror på det mesta nu för tiden, men jag håller inte på att läsa horoskop. Så jag vet inte varför det kom ut. Det kom ut! Nu är det här. Okej, skytten här. Och fiskarna av någon anledning. Välja. Du måste välja att ändra hur du ser på det du har varit med om, hur du ser på den här draken. Det handlar om acceptans. Du kan inte komma loss ifrån det du sitter fast i förrän du accepterar att det som du har varit med om och är med om är till nytta för dig. Glädje är ett starkt ord, men allting som vi råkar ut för är för vårt eget bästa. Och det gäller för oss att förstå hur. Det gäller för oss att acceptera det vi har varit med om och lära oss av det. Så din uppgift här är ju att ta reda på vad är det du har fått ut av det du har varit med om. Och då, jag vet inte om det är hela ditt liv eller om det är just den här entiteten som håller på att blocka dig just nu eller om det är dina relationer eller vad det kan handla om. Ja, det handlar ju förstås om allting för det är ju det ditt liv går ut på här och lära dig. Det är det våra liv går ut på i allmänhet. Vad har jag sagt? Jag pratar så hårt. Var var jag någonstans? Acceptera, inte bara acceptera pisset, inte bara acceptera att det är piss, utan ta reda på varför var det piss. Vad var det som var bra med det? Eller bra, neutralt kan det väl vara. Vad är det du har lärt dig av pisset som du kan ha med dig när du går vidare? På vilket sätt blev du starkare av det som var dåligt? Du kan inte komma loss förrän du accepterar det som är. Jag vet inte hur jag kan säga det tydligare. Vi tar lite mer musik. Got something to show you, so warm and so sweet. Just one tiny bite, red on black on white. They say there's something wrong with me, nothing I haven't heard before. But you get up to wonder what's behind that door, what's beyond that field, something in the trees, something only you can see. Don't go in the forest. Don't know, I don't know the way out. Don't look, there's something behind you. Jag tror att du gick in i skogen, att det är det den här låten handlar om, att du sjunger varnandes ord till andra.
Du delade med dig av hemligheter till folk du inte borde ha delat med dig av hemligheter till. Och det bet dig i ändan. Och därför sitter du nu fast. För att jag vill minnas att det var i en av de förra läggningarna så fanns det någon slags hotfull identitet eller entitet. Visst det kom upp ett dödskort tror jag. Och det tolkade jag som ett hot. Snarare än som man brukar tolka det i tarot. Så du råkade illa ut, tror jag. Och det är det du sjunger om. Den här låten är en spexig låt med en spexig video och det är också terapi. För att du använder din kreativitet som ett sätt att komma vidare i dina känslor. Komma vidare med din väg. Intressant, varför knuffar jag till de här 3 korten när jag säger det? Den här kvinnan, hon har också hjälpt dig med att komma vidare i dina känslor. Hon har hjälpt dig att förstå saker om dig själv. Och det är delvis därför du har så bråttom att ta dig till henne. Tacka, säger Freaksen. Freaksen säger att du bland annat vill tacka. Det känns som att vi aldrig kommer få höra hela den här låten för det kommer så himla mycket kort och budskap och grejer. Men de här bekräftar bara det jag var inne på förut. Vad var jag inne på förut? Det var att acceptera det som är och att du måste gräva ner dig i vad som du har lärt dig av det du har varit med om. Lektionerna vi är med om i livet släpper inte taget för oss förrän vi lär oss och förrän vi visar att vi har lärt oss. Så du kommer sitta fast här tills du bevisar för universum att du har lärt dig det du skulle lära dig av att sitta fast. Och kanske, det är mycket möjligt är det att det du skulle lära dig kan ha varit att du skulle veta om att du inte sitter fast utan att du alltid är fri, att du som är härskare över ditt eget liv. Medan jag pratar så får jag dras min blick hela tiden till det här ögat som sitter i magen på ginnen. Får mig att tänka på ett tredje öga. Så det är någonting här med det spirituella som jag ju så i första läggningen var helt nej. Inget spirituellt för Johannes. Han tycker det här är bullshit. Men i den andra läggningen så var det något som mjukade upp den tanken lite. Att kanske finns det något spirituellt här ändå. Och nu är den tredje läggningen, då kommer det tillbaka igen. Så frågan är om inte den här kvinnan... Frågan är om inte du börjar se lite synkroniciteter och grejer. Om inte du stiger i vibration som vi knäppjökar säger. Och börjar undra om världen är så platt och grå och tråkig som du alltid har trott att den var. Eller om det faktiskt kanske finns någonting mer. Frågan är om du börjar grubbla lite på sånt. Och att det är där vi kommer in med det här att söka änglaperspektivet. Där jag brukar se det här kortet som att den här personen, den stora figuren är ditt övre jag, din själ, och den här lilla figuren är din mänskliga jag. För vi som själar, vi har ju oändlig kunskap, vi vet ju allting som universum vet. Vi är ju Gud, alla själar är Gud. En liten fragment av Gud. Men vi vet allt. Så för att få nya erfarenheter, enda sättet vi kan få det på, det är ju genom att glömma. För att om vi vet allt kan vi inte lära oss någonting nytt, för vi vet ju allt. Så det vi gör är ju att vi väljer att födas som människor och glömma bort det vi vet. Så sen som människor så ägnar vi mycket av vår tid åt att komma ihåg saker som vi då redan visste när vi var själar. Så som själ, det du behåller som själ, när du dör, då kommer du liksom få all kunskap i universum, kommer bli din igen. Och det som är du, det är ju din personlighet. Den kommer du behålla. Men saker i mänsklig form som känslor som ilska och
ja men mänskliga drifter kommer liksom falla bort. Men du kommer ha kvar ditt sinne för humor, om vi säger så. Du kommer ha kvar det som är din grundkärna. Så du kommer alltid att vara du i oändlig tid. Det är bara att som människor så har vi lite dålig koll på vad du eller vad jag är för någonting. Så ofta behöver vi meditera och dona ganska länge innan vi fattar vem jag är, vem är min själ. Varför gå in på det här? Det kommer ju bli världens längsta läsning. Och vi har ju så bråttom, va? Vi har så bråttom. Så det här har vi inte tid med. Det här kortet, det tänkte jag att det kan vi nästan göra så att om vi får fokus på det, så kan vi ta en liten screenshot och läsa, för att det var ganska relevant för det jag sa. Det handlade om vi fokuserar på meningen här, vad är det bästa som kan hända? Att kortet pratar lite om att ta lärdom av det du har varit med om. Ta allt det fruktansvärda och titta på det och ta reda på hur var det till mitt gagn? Hur var det bästa som kunde hända för mig? Säg att du gick ut i skogen och det sänkte hela ditt liv. Att du hade planer för framtiden som bara blåstes av bordet, och sen din trajectory, din bana för livet i 20 års tid blev helt annorlunda än vad du hade önskat. Som att du kanske kände dig som att du satt i ett fängelse i 20 år och bara drogs med i någonting som du aldrig ville. Säg att någonting sånt hände. Hur kan du sätta dig ner och ta reda på hur det var det bästa som någonsin kunde ha hänt dig? För det var det. Allt det som händer oss är det bästa som kan hända oss. Per gudomlig design, det är så universum fungerar. Vi måste bara förstå hur. Ditt uppdrag är att förstå hur sitter du med nyckeln. Intressant, för att det har varit så bråttom genom hela läggningen. Och sen här på slutet, så de här korten kom ut så lugnt. Så de här är inte din energi, de är hennes, de är översteprästinnan, de är kejsarinnans. Som vill säga dig någonting om överflöd, och i tornet så vill de att jag ska peka ut den svarta solen här.
Om den har någon signifikans, kanske Carl Jung har någonting att säga om svarta solen. Och sen är det ju ett oväder och en korsspindel. Och så tornet som rasar, och här nere har vi dessutom massa människor. Kanske alla människor som gick ut i skogen. Den här spindelfiguren har ett tredje ögat öppet, så det säger vi att det är översteprästinnan då. Så den här översteprästinnan vill riva ner ett torn. Det är nu vi kommer in på den flummiga delen av läggningen. Allting är flummigt, det vet jag väl, men den ospecifika delen, vad har vi för djävulsenergi här? Här är någon som sitter fast i djävulen som verkar ganska nöjd med det. Så att sitta fast i den situationen man är. Man vill sitta fast. Bägarkungen. Det känns som hur den här drottningen skulle se på dig ifall hon visste vem du var. Om hon håller i din energi, då tänker hon på dig som en person som har bra balans i känslolivet. Och jag tror att du var bägarkung och bägardrottning i förra läggningen. Nej, du var bägarkung i förra läggningen medan hon var bägardrottning. Känns som att de här korten mer kommer med någon slags bildlig symbolik än faktiska budskap. Vad vill ni, om vi freaks, vad vill ni säga med de här lugna energin som kom in och bara den gjorde alkemi kan vi säga här över bordet. Du var så himla stressad och hon kom in och bara ta det lugnt, tornet rasar men det ska göra det, det är ingenting att stressa upp sig över, vi är på väg in i en tid av överflöd och fantastiska grejer och nakna människor och kaniner, underbart. Vad vill ni freaks säga med djävulskortet? Bägarkung. Att du sitter, min vän, fortfarande fast. Du kanske inte tror att du gör det. Kan det vara så att du är så i startgroparna för att du känner att du är på gång, att du har något, att du kan ta dig ut ur den här skogen, men du har ju fortfarande inte sett att nyckeln sitter i ditt hår. Du har fortfarande inte sett att du är nöjd av att sitta fast här i djävulsenergin. Så du har fortfarande inte accepterat att det du har varit med om har varit för ditt bästa. Att du behöver sätta dig ner och ta reda på hur ditt liv är det bästa som någonsin kunde ha hänt dig. Alla delar av det. Du måste sätta dig ner och ta reda på hur du själv är ansvarig för att du har hamnat i de situationer du har gjort i ditt liv. Hur du själv är ansvarig för att du sitter fast och varför det är det bästa som kan ha hänt dig. Har jag någon fråga? Jag kände lite, vad stort det blev. Hur går det för Johannes att kämpa med de här grejerna som är så jävla esoteriska när han har levt ett liv som har varit så jäkla jordbundet? Hur är det för en sådan själ när sån här skit händer? Det är skittungt. Ja, det är väldigt tufft. Det är tufft, men
Precis som jag har sett som ett spår genom de här 3 läggningarna så är det ju någonting som håller på att börja vakna till i dig. Det är något spirituellt. Du börjar höra din själ lite och din själ talar ju med dig via glädje och entusiasm, va? Och det är därför det har gått så bra för dig i din musikkarriär, för att du har följt din glädje och entusiasm och den har pekat dig mot kreativitet och du har liksom följt den. Det märks ju jättetydligt på det här senaste albumet att du experimenterar i din musik, att du följer liksom impulserna som din själ ger dig, att men nu ska vi inte testa de här helt sjuka grejerna i den här låten, och du bara yes, vi kör sjuka grejer, det älskar jag. Men du måste börja följa din glädje och entusiasm i andra delar av livet också, som inte bara är det här musiken. Det är dags för dig att vakna upp. Jävlar vad högtydligt det kom ut. Det lät verkligen som att freaksen bara klev rakt in i mig och bara det är dags för dig att vakna upp. Det var inte alls planerat att komma ut så, men då var det meningen att det kom ut så. Det är dags för dig, min vän, att se att världen är mer magisk än vad du någonsin har trott. Och det är det den här kejsarinnan har börjat skaka till liv i dig. Det hon har dragit igång din domedag i dig. Och nu har du så bråttom. Och kejsarinnans budskap till dig är lugna ner dig. Det är inte bråttom. Du måste inte hinna till någonting externt. Allting du behöver finns inom dig, det är internt. Nyckeln sitter i ditt hår. Du måste inte springa ut ur skogen, du ska göra skogen till ditt hem. Du ska acceptera och älska skogen för vad den är. Tacka den för vad den har lärt dig, och när du gör det, då kommer den att upplösas. Ja, vi säger så. Lite abrupt slut nu tror jag, men det får räcka för idag. För som sagt, jag vill inte sitta och göra engelska subtitles i en månad. Men det kommer jag få göra ändå. Det här var det. Vi får se om det blir fler videos till Johannes. Eller om det är klart nu. Men 3 på raken blev det i alla fall. Ta hand om dig, och du som har tittat, om du är någon annan, ta hand om dig också. Men vet du vad? Nu skiter jag i dig, för jag är ju ingen YouTuber. Det är ju inte därför jag är här. Så fuck off. Ha det fint allihop. Hej då.